annat. Hon är liksom lite för tjockare på att vara där. Ja, men det har kunnat se när den här sträcks rätt. Det känns inte jag. Ja, då mår du på den bredaste plassen och så. Ja. De blir, de sträcker sig rätt upp. Mm. Och så här är det från och ner. Mm. Ja. Och så, om du vill ha den extra lång, så målar du där. Och så. Ja, lämnar vi från målsen och så tar du. Det var lite lättare. Jag har inte klarat mig att jag ska lära mig.